Jag heter Martina Tomner och ska leda en workshop med ABBA-musik på Nordklang 2019. Jag är tonsättare, musiklärare och körledare och är utbildad i Malmö där jag också studerade. Jag har jobbat med att leda kör i skilda sammanhang i ungefär 15 år och bland annat så har jag i många år varit engagerad som dirigent för olika konsertprojekt med storkör som Sveriges körförbund har arrangerat i Skåne. Och ett av de där projekten var en ABBA-konsert och det blev en riktig glädjekick. Och den där glädjen skulle jag nu vilja att den sprids vidare. ABBA-musik är väldigt rolig att sjunga. Oavsett om det handlar om de här kända svängiga örhängena eller lite mer eftertänksamma och introverta melodier. Och det finns ju faktiskt en hel del sådana också. Även om man ofta förknippar ABBA med de glada och sprudlande låtarna. I den här workshopen så kommer vi att smaka på båda dessa sidor av ABBA. Du som ska vara med i workshopen behöver inte förbereda dig så väldigt mycket. Men du får gärna titta igenom de noter som kommer att skickas ut till dig. I övrigt så behöver du bara ta med dig en stor portion sångglädje. Välkommen, vi ses i Helsingborg.